YouTube och idag tänkte jag göra en video där jag tittar på era musicalis, så vi sätter igång. Och här har ni då min musicali, jag heter Theus med 4 Z. Och här är också min Instagram, så där kan man trycka. Och så kommer man direkt till min Instagram. Och sen ska man trycka tillbaka där. Och sen kan man trycka på min YouTube-kanal också. Och då kan man också prenumerera där. Och här är då min YouTube-kanal. Så, men vi går tillbaka till musical igen. Och så sätter vi igång med första personen som vi ska titta på. Okej, här har vi första personen. Och hon heter Rosa Foppa. Och hon har snart 200 följare. Så vi kör. Det var jättebra. Så vi kör nästa. Okej, här har vi nästa person och hon heter Elin 1 2 3 4 5 6 7 8 9 19. Och ja, vi bläddrar ner lite känner jag. Och så tar vi den där. Ja, jättebra! Så då kör vi nästa. Här har vi en tjej som heter Ida Bons och hon har snart 1800 fans, så vi tittar på henne. Det är Skamlåt. Det var asbra. Nu kör vi nästa. Här har vi nästa person och han heter Lukas Nyberg och på musical heter han Lucky 13. Och han har snart 100 fans, så vi tittar på han. Be happy. Ja, men det var bra jobbat. Och synd för att du håller på fel lag, men ja. Okej, det här är nästa person. Han heter Martin och på musical heter han 2 sips en cola. Och han har 600 fans. Och han har gjort det faktiskt med min bästis Isabella. Och jag och Isabella är inte ihop, vi är bara bästisar. Och jag vill titta på honom. Jättebra! Och ja, nu kör vi nästa person. Okej, nu har vi nästa tjej och hon heter Nelly Seger. Och på musiken heter hon Nellys Roliga. Så vi tittar på hennes senaste. Det var också Skam. Jättebra. Bra jobbat. Så då kör vi nästa. Här har vi två tjejer som heter Emma och Becka. Och ja, vi tittar på de senaste. Okej, här har vi nästa person och det är en kille som heter Alvin Andersson. Så vi tittar på han. Han kör Soap Challenge. Jättegott. Jag har också gjort det här några gånger och det är inte så här jättegott, men här har någon som heter Signe tror jag, för det står Signe där, så hon borde antagligen hitta Signe. Och på musical heter då Runte 93, så vi tittar på hennes musical. Skitbra musical. Nu kör vi nästa. Ja, här har vi en till tjej som heter Elin och på musical heter hon understreck E. Elin understreck understreck. Med 4 in, så ni kan gå och följa henne och så sitter jag på hennes sida sen. Kanon jobbat! Så kör vi nästa musikal.
nu är vi vid någon som heter Vilma. Och sen är det en liten elefant. Du är ny. Men hon heter Vilmak 05 med 2A på musicaling. Så vi tittar på den där. Åh, oh, vad cool. Det är så här svinkligt. Det var jättekul, jättebra också. Här har vi nästa och hon heter Bro It's Malian, tror jag. Jag vet inte riktigt. Men vi tittar på den i alla fall. Okej, nu har vi nästa tjej och hon heter Sherin. Sherin Stosel på musicaling. Och hon har faktiskt skrivit i sin kommentar, eller så här, bio, eller vad man säger. Tio är världens bästa kille som har skrivit till mig. Ni, love you. Och vi tittar på hennes. And there goes the alarm, ringing in my head. Like somebody said, don't you trust him, no. Texting from his ex, what did you expect? Now you're lying here, knowing where he goes. Now he got that itch. And there goes the alarm, ringing in my head. Like somebody said, don't you trust him, no. Här har vi nästa, och hon har faktiskt en bild på mig, ni. Och hon heter XX, I'm Unicorn XX. Och ja, vi tittar på... Bästa, nu kör vi nästa. Okej, här är nästa tjej och hon heter It's My X-Tull. Och hon har snart 2000 fans, så grattis. Och nu tycker jag. So you draw back, I gotta do what? I work all wild, and the night's young. Control my drum, bring you into my face, no. Drop down to that bass drum, I got what you dream about. Nails scratch on my back, tap, eyes broke when you scream out. Det gick så bra, så nu kör vi nästa. Hej, här har vi nästa kille, han heter Akkes. Och ja, vi tittar på honom. Rebecka här och hon heter på musicaling Rebecka Sandelin. Så vi tittar på den där. Det är också skam. Eller så här skam. Av det. I'm all what you playing other than girls. Thank you. Hon är jättebra på musicaling. Och jag ska göra video också. Hon heter Zoe och på musical heter hon, jag heter Zoe. Och hon är faktiskt modell. Och hon åker konståkning. Ja, men vi tittar. Väldigt fint skrivet också. Tänk på att ett litet ord kan faktiskt släcka någons liv. Tänk på varandra och ta hand om dina vänner. Okej, nu ska jag ta en sista och hon heter Selma Trygg. Och på musikare heter hon Semlan understräck trygghet. Så vi tar den där. Också för att få chans att vara med i min, för att få större chans att vara med i min nästa video. Ja, så puss på er och hoppas ni tyckte det här var jätteroligt. Hejdå!